Efter att nu har gått igenom det här med borgenåtagande så ska vi titta på en annan säkerhet som heter pant i lös egendom. Och för det första så ska vi kanske definiera då vad som menas med lös egendom. Och det är, man kan säga, allt som inte är fast egendom egentligen. Och fast egendom, det definieras ju i jordabalken. Så man kan titta i jordabalken och se vad som är fast egendom och är det inte fast egendom så kan vi utgå från att det är lös egendom. Så skulle vi kunna säga. Och pant i lös egendom, det är alltså när man använder den lösa egendomen som säkerhet vid lån av pengar. Där regleras i 10 kapitlet handelsbalken, alltså HB. Och fortfarande där, det är skrivet på ett så knepigt språk så att kolla på min lektion och använd lagrumshänvisningarna jag har här istället. Dessutom finns reglering då i pantbankslag som reglerar vad som gäller vid just alltså kommersiell pantbanksverksamhet när man bedriver en pantbank. Säkerhet i form av pant i lös egendom består, eller uppstår ska jag säga, genom två olika saker. Dels genom ett pantavtal och dels genom en tradition. Tradition är inte en tradition som att vi brukar fira jul, utan att man överlämnar någonting, man traderar någonting. Det är en tradition. Och det man traderar i det här fallet, det är alltså egendomen, den lösa egendomen, som ska fungera som säkerhet. Och panträtt då, det betyder att borgenären eller panthavaren, som jag också kan säga i det här fallet, har rätt att sälja den här egendomen om gäldenären inte kan betala sin skuld. Och om detta sker, om man säljer den pantsatta egendomen för att på så sätt få betalt för den skuld som den fordran som man har på en gäldenär, då säger man att panten har realiserats eller en pantrealisation. Och det här framgår av 10 kapitlet 2 paragrafen handelsbalken. Ska sägas att det finns undantag ifrån det här traditionskravet. För exempelvis företagshypotek. Och ett företagshypotek, det är någonting som är väldigt viktigt faktiskt för att det här med pant i lös egendom ska fungera för företagen. Och det är ju i sin tur då en viktig ingrediens för att samhällsekonomin ska fungera. Det här med företagshypotek, alltså att man inte behöver lämna ifrån sig den egendom som man har pantsatt. Det möjliggör att ett företag kan pantsätta en maskin exempelvis, men samtidigt få använda maskinen. Så att någon har lånat ut pengar med den här maskinen som säkerhet. Om det är så att gäldenären inte kan betala för sig, ja då realiserar man ju panten. Och då kan man alltså sälja den och få betalt. Men under tiden som den här kredittiden pågår eller så behåller alltså gäldenären den lösa egendomen, i det här fallet då en maskin exempelvis, och kan alltså använda maskinen för att tjäna pengar under tiden. Det skulle man inte kunna om man hade traderat maskinen, alltså lämnat över den till panthavaren. Det var det om företagshypotek. Här ser ni att jag definierar mycket viktiga begrepp. Jag försöker ha markerat dem i fet stil här för att ni ska lätt känna igen dem. Panthavaren har så kallad vårdplikt av egendomen. Det här framgår då utav 10.3 till 4, alltså 10 kapitlet 3 till 4 paragraferna i handelsbalken. Och med vårdplikt betyder alltså att man ska ta hand om den lösa egendomen så att den behåller sitt värde, inte förstöra den på något sätt. Panthavaren har vid realisation, alltså då om panten realiseras, rätt att få betalt motsvarande skuldens storlek. Och vad betyder detta då? Det betyder att man inte kan få mer pengar än vad skulden är.
Säg att skulden är på 500 kronor och vid realisationen, alltså när panthavaren säljer den pantsatta egendomen, så får han eller hon in 1000 kronor. Då får bara panthavaren, alltså borgenären, behålla 500 kronor, för det var ju det som skulden var på. Överskottet återbetalas till gäldenären. Om inte hela, och säg att skulden då är på 500 kronor, om man bara får 250 kronor när man säljer det här. Så att alltså panten var egentligen värd mindre än vad skulden var. Då kan man säga att då kvarstår en fordran från gäldenären, från, förlåt, borgenären gentemot gäldenären. Och här finns ett undantag här också enligt pantbankslagens 8 paragraf, att det här inte gäller för pantbanker. Alltså när detta bedrivs i kommersiell verksamhet, att man har en pantbanksverksamhet, då kan man bara få betalt motsvarande vad försäljningen inbringat och aldrig något mer. Alltså det kvarstår ingen skuld sen. Det kvarstår ingen fordran från borgenären gentemot gäldenären. Ni ser att jag måste hålla tungan rätt i mun när jag säger rätt här, så att det blir rätt. Och jag hoppas att det blir rätt för det mesta. Det var pant i lös egendom. Vi kommer snart tillbaka med pant i fast egendom.